Jag har tänkt att göra någon form av look. Jag tänker testa. Jag har alltid undrat vad den här buns är. Vad jag förstår så kan man fylla med vad som helst. Jag tänker fylla med kyckling som jag ska göra. Är det jag har strimlat upp. Sallad och sen ska man då ha den här såsen i paketet. Men jag hittade något roligt också i hyllan. På Santa Maria. Sweet chili mayo. Det tänkte jag ha. Jag har ju en sån här i bambu som jag har satt på en kastrull då med vatten som bubblar. Så börjar ånga. Och det står ju så här, Asian buns in 20 minutes, alltså 20 minuter. Den ska väl knappast ånga i 20 minuter. Men vi får väl undersöka. Ja, det är någon form av bröd. Så helt enkelt placerar jag bunsen i ångkokaren. Det här behöver man inte vara raketingenjör för att förstå. Så hela grejen ser ut så här. Bröden är i där och så står den ovanpå en gryta med vatten som då inte överdrivet kokar men bubblar så det kommer ånga. På min platta till det här stekjärn. Jag har tagit olja, rapsolja. Kyckling som är uppstrimlat som då ska fräsas på där. Jag tror plattan börjar bli varm så vi tar väl i kycklingen. Och så steker vi på kycklingen tills den blir färdig. Vänder runt det lite och så. Och så vänder vi runt i kycklingen och soppar runt lite grann. Och så kan man då tillsätta den här dark soy garlic. Också Santa Maria. Det här blir spännande att testa kombinationen. Jag måste få veta, är detta gott? Doftar gott. Och så blandar vi runt. Ska vi låta det här puttra en liten stund på svag värme. Nu är liksom bunsen redo. Vi ska då ha sallad. Ta din favoritsallad eller råkost. Vad nu du kan tänka dig. Och så fyller vi på här med den här kycklingen. Det är väldigt varmt i handen eftersom de har ju liksom blivit ångade. Och jag kan tänka mig att vi tar lite av den här majon. Så. Toppa med lite grönsak. Men vad säger man? Nu ska vi då testa buns för första gången i mitt liv. Jag har aldrig smakat sån här. Det testa. Det här är inte laga mat. Det är ett bra komplement till de här idétorka. Spännande. Om jag får säga ärligt, ja det här var gott faktiskt. Ingen aning vad sådana kostar för det. Kan skriva det i beskrivningen ner till. Man kladdar väldigt mycket när man käkar det här. Och det är det värsta jag vet. I min värld så ska man inte hålla på att slicka på fingrarna bara för att man ska bli mätt. Så. Bortsett från kladderiet och det där. Så det här är faktiskt gott. Det är en 7,5 i betyg. Jag kan garantera det här kan man göra mer än en gång. Om jag kommer köpa sådana här bröd igen, ja det är klart jag kommer göra. Så tack en gång för att ni kollade på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag på ett eller annat vis inspirerat och vågat testa lite nya grejer. Nya, det har funnits väldigt länge men för mig är detta nytt att käka. Ses vi. Får ni ha det.
Tja!